Här har ni frukt. Ska ni ha frukt? Det var så mycket grejer. Vill du ha en omelett? Här har vi pannkakor. Is this Indian bread? Kolla vad jag tog. Jag tog bara jättemycket kimchi. Här tror jag. Spicy vegetarian nuggets. Härligt att åka 8,5 timmar i bilen till Dubai och sen äta kinamat. Det gillar jag. Om Tina får välja så hemma sitter hon kanske och käkar två timmar. En middag, på riktigt. Snacka om kulturkropp. Vi käkar på 5 minuter och bara slafsar i oss. Det är första tallriken. Hon blir helt förälskad i det här. Hur mycket kan en människa äta som är så här smal? Det syns ju inte. Vad stoppar hon maten? Ja, nu ska hon äta mer mat. Tina kan äta hur mycket som helst. Hon börjar först att äta och hon slutar sist att äta. En gång till. Alltså folk brukar ju säga att jag är någon, att jag äter skitmycket mat och att jag är helt fixerad med mat, vilket jag är. Men Tina, det är något helt... Oh my god, so much soup. Ja, det har jag aldrig sett förut. Speciellt när det är kinesisk mat så här, då kan du äta mycket som helst. Men ska vi dra då? Ja, men hon måste äta klart. We need to go, so we actually have to speed up eating. Man hinner se hela Sagan om ringen, filmerna innan hon är klar och käkat frukost liksom. No, it's not 2-hour lunch here, eller breakfast.